Ja, vi heter alltså De Fria och vi är Penningren från rörelse. Och ja, vi ska prata om vårt dysfunktionella valutafinansiella system som idag befinner sig vid en punkt som kallas skuldmättnadspunkten. Svenska folket är då världens mest privatskuldsatta befolkning i hela världen. Bankerna gör samtidigt historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Det innebär alltså att den uteliggande skuldmassan i samhället idag, den är också historiskt stor helt enkelt. Och det här innebär komplikationer, inte minst för Sverige, om man nu ser till vad som händer i vår omvärld. Sverige är ett väldigt exportberoende land, brukar man ju säga från politiskt håll. Och det enda som Sverige nu för tiden i princip de exporterar, det är alltså telekominfrastruktur och vapen. Detta samtidigt som man runt om nu på hela jordklotet håller på och avvecklar alla konfliktzoner på global skala. Detta innebär alltså att vi i Sverige, vi kan inte längre sälja i den omfattningen som krävs för att underhålla räntekostnaderna på våra egna skulder. Det här har De Fria pratat om i snart 6 års tid. Och vi har fått rätt i princip hela vägen och nu infrias det här på löpande band skulle man kunna säga. Till och med de ägardirektivstörda opinionsbildningsmedierna, alltså där ligger ett privat intresse bakom våra medier. Och de har alltså inte haft något intresse av att beskriva hur det här systemet fungerar till sin grund. En gång i tiden så fanns där en socialdemokratisk politiker som skrev i sina memoarer 1955 som hette Torsten Uttin. Och han skrev att det svenska folket är dömt att upptäcka att deras välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Och det är det vi ser runt omkring nu. Kommuner går på knäna. Staten vet inte längre hur man, eller rättare sagt, bankerna vet inte längre hur man ska få ut pengar i realekonomin i tillräcklig omfattning. Som en konsekvens av att de här räntekostnaderna nu dränerar hela samhället. Det här systemet, det kontrolleras dessutom av privata intressen alltså. Det är de privata bankerna som kontrollerar ekonomin. Och då det inte går att bedriva någon som helst politik utan att man har kontroll på ekonomin så att säga, så innebär det implicit att vi lever i en allt mer illa dold finansiell diktatur. Det här är man alltså inte beredd att beröra från varken politiskt håll eller från de ägardirektivstyrda som i sin tur är till för att upprätthålla förtroendet för just det här systemet. Och om de skulle gå ut och berätta sanningen för svenska folket så skulle det här systemet definitionsmässigt dö på sekunden. Man vet om detta. Vi har alltså åkt runt och pratat om det här nu i 5 års tid runt om i hela Sverige. Vi har under de här 5 åren inte fått en enda rad i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. De har inte skrivit en rad om oss trots att vi är den snabbast växande folkrörelsen i hela Sverige. Det tål ju att tänkas på, och vad är det för intressen som inte vill att det vi pratar om ska komma ut till allmänhetens förståelse. Vi har på hela vägen blivit bekämpade, man har stängt ner våra YouTube-kanaler, man har försökt kapa våra huvudsidor och så vidare. Och det är just för att vi sprider det budskapet som vi gör. Vi i De Fria, vi är alltså ute efter en penningreform där folket återtar makten över penningskapandet. Så som den elektroniska betalningsinfrastruktur som betalningsströmmarna rör sig över när vi använder våra kort. Man är ju på väg, eller man försöker åtminstone sätta oss fullständigt i knät på privata intressen genom att ta våra kontanter ifrån oss. En finansiell diktatur som således blir omöjlig att bryta sig ur. De som kontrollerar den här telekominfrastrukturen, de som kontrollerar den här telekominfrastrukturen, de sitter uppe på Investors kontor och de heter Wallenberg i efternamn. Ericsson är ett globalt känt märke vad gäller telekominfrastruktur. Och om vi ser till hur den moderna krigföringen idag till 80% består av information som företrädesvis rör sig över den här elektroniska strukturen, så kan man kanske också förstå vilka som är spelförare
på det globala geopolitiska spelet med avseende på krig och spioneri och annat. Och nu är det dags för svenska folket att förstå att de här människorna de verkar stenhårt nu genom att destabilisera samhället för att införa en mer repressiv polisstat. Senast idag gick Stefan Löfven ut och säger att han inte har utslutet att ställa militärer på gatorna och till och med tillåta anonyma vittnen. Praktiskt för den finansiella diktaturen naturligtvis, inte lika praktiskt för oss vanliga människor. För märk väl, när folk väl förstår att vi har förlorat vårt välstånd så kommer folk bli jävligt upprörda. Och då kommer de upprörda blickarna riktas mot politikerna. Man vet om att det är så det förhåller sig. Och dessförinnan så måste man alltså ha mer förtryckande lagar för att kunna bekämpa oss alla i det scenariot. Karl-Gerhard lyssnar vi alldeles nyss på här, initialt guldregn över stan. Och låten i sig den handlar egentligen om hur man på över tid måste kreditavglera, gör det lättare att låna pengar för att hålla igång det här systemet av enskild vinstmaximeringsnytta helt enkelt. Alla länder har skulder och en enkel fråga i sammanhanget blir naturligtvis, vem fan är det som alla är skyldiga alla de här pengarna? Någon måste ju sitta på fordringarna, hur kommer det sig? Hur kommer det sig att om man tar alla pengar som finns på hela jorden och betalar av så mycket skulder man kan, att det ändå finns massor med skulder kvar? Det finns alltså mer skulder än vad det finns pengar. Inte så att en svensk kliar sig över i huvudet över den svåra ekvationen, utan det är fullkomligt naturligt. Och det är ännu mer fantasifulla i det här, det är att skillnaden bara ökar. Skuldsättningen ökar och disponibla mängden pengar minskar. Det är ju fantastiskt. Och ingen tror att det här kommer att spricka. Jag kan garantera att det här kommer att spricka. Det är helt säkert, det är helt säkert att den svenska befolkningen är mer grundlurad än alla andra befolkningar på jorden i de här avseendena. Ända fram på 1800-talet då hade Sverige något så fantastiskt som gäldstugor, det vill säga om man inte betalar sina skulder då blir man inlåst. Och sen fick släkten lösa ut den, annars blev man sittande där helt enkelt. I Sverige har man lyckats få befolkningen att tro att det här är så det måste vara. Det fanns en farbror en gång på slutet av 1500-talet, början på 1600-talet, en bit in där. Han heter Axel Oxenstierna. Han skapade den svenska administrationen som förebild för resten av världen att ta efter. Axel Oxenstierna, han sa en hel del saker. Ibland kanske något begåvat, men ofta lite mindre begåvat. I Norrland har vi ett Indien, om vi förstår att utnyttja det. Han var väldigt kolonialmaktsinspirerad, det vill säga han hade ingen mot emot att exploatera den egna befolkningen. Det fanns ingen lojalitet på det sättet. Egennytta, den är lojal mot sig själv och inte mot något annat. Och det här är mycket värre idag. Alla älskar sina iglar, fästingar och löss. Det vill säga parasiterna som suger ut nyttan ur samhället. Vad producerar en bank? Här har vi Handelsbanken. Vad producerar den? De säljer bankprodukter. Produkt har med produktion att göra. Det är något som produceras. Vad är det de säljer för någonting? Jo, de säljer på oss våra egna skulder och vi får betala ränta för att använda det som betalningsmedel. Det är ju helt häpnadsväckande att inget politiskt parti har adresserat det här så länge som systemet har funnits. Och det här har varit implementerat i den här formen sedan 1931. Så det är inte så att folk inte har hunnit tänka efter. Det hade man hunnit om man hade ansträngt sig det allra minsta. Det är helt säkert. Men nu står vi där vi gör idag och systemet är alltså mättat på skuld. Det vill säga varje ny enhet betalningsmedel som kommer in i cirkulationen går till större delen åt till att försörja tidigare enheter betalningsmedels räntekostnad. Det är inte skitsvårt det här alltså. Man kan säga att mer än 50 öre per ny skapad skuldkrona går åt till att försörja de gamla skuldkronornas räntekostnad.
Och där står vi där. Och nu ökar det snabbt alltså. Nu ökar det exponentiellt. Bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer. Är inte det lite tjusigt? Det säger väl någonting om skuldmassan ändå. Men lika förbannat reagerar inte svensken. Utan de tror stilla att det här ordnar sig på något sätt. Nej, det ordnar sig inte. Förra gången den här situationen var så här. Det var år 1345 i Acce, Italien. Och då sprack det. Och sen blev det jävligt fattigt i Europa. Det kan jag tala om. Och där står vi idag också. Till exempel Riksbanken som ska hålla upp det här jävla spektakelsystemet. Vad gör Stefan Ingves som ser ut som Åsa Nisse? Vad gör han för något? Jo, han håller på med buskis. Det är vad han gör. Han är en estradör och en shaman som ska ingjuta förtroende i befolkningen för att det här fungerar. Numera säger man så här från Riksbankens sida att de penningpolitiska verktygen fungerar inte längre. Nähä, vad konstigt säger vi. Vad är det som har ändrats då? Har de bytt någonting? Vad är det som har hänt? Det är ingenting som har ändrats i sanningen. Det har aldrig fungerat. Det har alltid varit en teaterkuliss för att folk ska tro att samhället har någon som helst kontroll på det här. Penningmängden styrs av bankernas långivning och inte av någonting annat. Någon jävla reproduktionsränta hit eller dit, det spelar ingen roll. I så motto. Och ingen ska väl tro att om banken kan tjäna mycket pengar så väljer den att tjäna lite. De tar ju så mycket betalt de kan såklart. Det är bara svenskar som tror att de sänker räntan för att vara snälla. Så är det inte. Kunde de ta hur mycket som helst så tog de hur mycket som helst. Ingen här på det här torget i Köping tycker egentligen att banken är jättebra. Förut så hade man till och med in i huvudet på folk att ja, men min banktjänsteman och min bankrådgivare, det är liksom en, var någon slags jävla polare där helt plötsligt. Och de klår oss på alla pengar hela tiden. Alltså storleksordningen över 400 miljoner om dagen i såna här jävla räntekostnader och avgifter. Det blir en hel del välfärd det. Men ingen klagar på bankerna, det är förbjudet. Och om man skulle drista sig till att kritisera bankerna, då kommer en hel hagelsvärm med epitet. Då är man allt ifrån marxist, kommunist till nazist, jag vet inte vad, hur många ismer de kan räkna upp. För att man kritiserar det här jävla spektaklet. Det är bara så här. Det här handlar inte om politik. Det här är ren mekanik. Det är sakförhållanden. Man behöver inte rösta på det ena eller andra. Och det har snart alla fattat. Att det spelar väl för fan ingen roll om man röstar på Socialdemokraterna, Moderaterna eller Sverigepartiet. Det gör ingen skillnad. Det blir samma sak i alla fall. Ingen har missat att varenda jävla politiker är korrupt. Det är omöjligt att missa det helt enkelt. Jaha, och om de nu är sig själv närmast i den situationen, finns det då möjligen en liten risk i alla fall? För att de kanske resonerar så i andra sammanhang också. Och kanske främst gör det för sin egen skull. Kanske finns det en sån risk. Men vad händer då? Reagerar folk? Nej, det sega i det här, det är att den svenska befolkningen verkligen kommer få upptäcka sitt välstånd offrat av den enkla anledningen att skiten träffar dem i ansiktet. Men det är ju själva fan att ingen ska lyckas tänka längre än vad näsan räcker någon gång. Det är ju jättemärkligt. Vi borde ändå kunna tänka efter och resonera och se att det här kommer inte bli så bra. Vad behöver vi alla flyktingar för? Ja, vi måste ha en ökad offentlig. Det går inte bara att börja dela ut pengar till folk. Inte nog med det rent praktiskt inte fungerar eftersom staten har ingen betalningsinfrastruktur. Men vi säger så här, vi vänder på det istället då. Stäng av de här jävla kortläsarna, får vi se hur länge samhället håller igång. Stäng av alla kortläsare. Banksystemet kontrollerar alltså betalningsströmmarna här i någonting som heter Swift och IBAN till exempel. Ja, och så stänger vi av det. Hur mycket kan ni köpa? Vad kan ni göra? Ni kan inte göra någonting. Ni står som idioter då i det läget. Ni har inte en chans. Bara det. Hur är det möjligt att en så viktig funktion som betalningsinfrastrukturen ligger i händerna på privata vinstmaximerande intressen? Det är hål i huvudet. Har ni hört en enda politiker adressera det en enda gång? Nej, det har ni inte. Inte någon av er har hört det. För det har aldrig gjorts. Det är fullkomligt naturligt i det här landet att enskilda intressen ska kontrollera den mest samhällsviktiga funktionen och ta betalt för det. Det är ingen risk att samhället sitter i en utpressningssituation. Ingen alls kanske.
Nej, det är tydligen inte det eftersom ingen tycker det. Då är det väl bra då då? Och då får vi hoppas att det här går väldigt bra. Men sanningen är den att det kommer inte att gå väldigt bra. Det kommer att gå dåligt. När de snackar om de här kommande kriserna så är det precis de här problemen som ligger i grunden till allt det här. Det beror på att det ackumuleras en räntekostnad. Nu är räntekostnaden större än vad den varit någon gång under svensk historia och någon gång på jorden. Och hela det här systemet är alltså integrerat. Det sitter ihop. Bankerna rör sig över landsgränser. Och så säger man så här, men kronan är svag. Det är en riktig jävla kalanka-grej alltså. Det finns någonting som heter valutamarknad eller FX-marknaden. Ja, den styrs av utbud och efterfrågan på valuta. Det är fan inte Riksbanken som bestämmer hur stark eller svag kronan ska vara. Inte en chans. Det är valutamarknaden är alltså den största marknaden på jorden. Alltså handel med pengar är den största marknaden på jorden. Vad det är liksom? Handel med pengar. Okej. Men om pengar ska vara ett verktyg för att köpa och sälja varor och tjänster, då är det väl konstigt att själva handeln med pengar är den största, är det inte det? Lite konstigt skulle man kunna tycka det i alla fall. Men ingen reagerar. Ingen reagerar. Under andra världskriget så skrev internationell press om Sverige på följande vis. Och svenskarna tuggar, tuggar, tuggar och tuggar. Och det har tamme fan inte blivit bättre. Det har blivit sämre istället. Nu säljs de och tillber något jävla altare i varje vardagsrum i hela Sverige. Där det är en massa rörliga bilder på. Ja. Och jag kan säga så här. Den svenska folkbildningen har inte ökat av tv-tittandet. Det är helt säkert. Bombis! Det här folkbildningsinitiativet som Sveriges Radio upprätthåller, det är ingenting som ni själva kan med handen på hjärta säga, jävlar vad mycket jag har lärt mig av det där egentligen. Nyttiga, bra saker om min omvärld som gör att min omvärldsförståelse har blivit mycket, mycket bättre. Det är ingen som kan säga det. Det har bara blivit sämre. Och det är meningen. Varken mer eller mindre. Tanken är att folk inte ska förstå. Och så länge folk väljer att inte engagera sig och tänka efter, så kommer det här bara att bli värre. Och jag kan säga helt jävla säkert att nu är det väldigt nära. De här grupperingarna inom sig, jag säger inte att alla människor är genomdåliga, men väldigt många aktiva inom politiken, de må ju vara godtrogna och lite enfaldiga och sådär, det må ju vara så. Men det finns också ett gäng som faktiskt vet vad de håller på med för att upprätthålla det här systemet med flit. Till exempel Riksbanken är en sån funktion. Statistiska centralbyrån är uppenbarligen en sån institution. Det går ut på att upprätta ett förtroende och det ska hållas. Och det är hela sagan i det här. Och det kommer inte bli dugg bättre för folk väljer att ta ställning och tänka efter. Det här är inte svårt alltså. Om man tar geopolitiken eller den geopolitiska analysen, det är alltid samma sak. Det är kontrollen över strategiska naturresursflöden, det är kontrollen över betalningsinfrastrukturen, det är kontrollen över betalningsmedel. Utan ekonomi krigar ingen någonstans överhuvudtaget i hela världen. Punkt slut! Det är inget annat, det är bara det liksom. Det är tre saker att komma ihåg, det är inte skitsvårt eller? Och sen om man tittar, man behöver ju kunna ingenting om militärstrategi för att förstå att det mesta av det här de kör upp i medierna är ju bluff liksom. Det är bara skit. IS hade inte haft en chans att göra de här jävla bravaderna om det inte var understött någonstans ifrån. Alltså man slår och tar inte terräng utan förbekämpning till exempel. Det fattar för fan alla som har gjort lumpen. Man promenerar inte fram och undrar om man ska bli påskjuten. Så fungerar inte krig. Men lika förbannat får medierna det här till att det är så det fungerar. Alla som har gjort lumpen borde minnas när de gjorde lumpen. När man gjorde en gruppsanfall och såna här grejer. Vad är det som skiljer sig? Det är samma sak ju. Men lika förbannat så tror de på de här sakerna. Och det är hela tiden samma sak. Det går ut på att etablera kulisser av olika parter som bråkar med vad det är konstruerat, båda sidor naturligtvis kontrollerat från de som kontrollerar systemet. Det har inte funnits ett enda krig under kanske 200 år som inte har inkluderat den här, så att säga, kosmetiken.
Det är alltid samma sak. Det finns alltid ekonomiska intressen bakom krig. Utan ekonomi så krigar ingen. Inga soldater springer utan underhållstjänsten i ryggen. Det går inte. Det finns bara inte. Och det här är viktigt nu att vi tar tag i. Alla som finns i det här samhället. För det är så här också. Ett samhälle som bygger på konkurrens, det betyder att vi ska slå ut de som är svagare. Men det, folk inte, det är okej, tycker alla då, så länge jag klarar mig, tycker alla. Men man ska ha jävligt klart för sig att den vinnande sidan, den blir mindre och mindre. Det är allt färre som blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det måste man begripa. Och är det inte så att man sitter och äger en stor bank, då ska man vara extra noga med hur man egentligen värderar sin tillvaro. Man är på den förlorade sidan om man inte äger en stor bank. Ja, det är väl bara i Sverige som man kan ha haft en statsminister som har skrivit en bok som heter Det sovande folket, och där han lite drygt 50 sidor in kallar svenska folket mentalt handikappade. Och efter de här 5 åren som vi har åkt runt så är jag böjd att hålla med honom. Det svenska folket är faktiskt mentalt handikappade. De förstår faktiskt ingenting om hur verkligheten fungerar. Man har alltså under längre tid lyckats egentligen hjärntvätta, även om man inte så kallar det så i Sverige, utan man kallar det mental träning. Man har alltså under längre tid lyckats deviera befolkningen så långt ifrån sanningen. Så folk blir faktiskt arga när man säger till dem hur det faktiskt ligger till. Inte då sällan som sagt med massa stigmatiserande epitet istället för att diskutera i sak. Det är inte så att bankerna är någon sorts jävla välgörenhetsorganisation. Det kan alla fatta. Det är företag, de är vinstmaximerande och de bryr sig främst om sitt eget, ja, sina egna vinster. Och här står vi nu i slutet. Det är metacykligt skuldmättat. Det här gäller på global skala, och de som råkar sitta absolut värst i detta, det är alltså den svenska befolkningen som återigen är världens mest privatskuldsatta. Jag har en annan skön president som heter Göran Persson som kom tillbaka efter Wall Street och sa att den som är satt i skuld är inte fri. Som svenska folket är världens mest privatskuldsatta, då säger du ju en del om friheterna i det här landet, inte sant? Ja, men jag har ju inga lån ju. Jag lovar er att när det här smäller så kommer det inte spela någon roll om ni sitter med eller utan lån, för vi kommer allihopa sitta i skiten. När alla pengarna går till att försörja de här räntekostnaderna så slutar det alltså med ett sammanbrott när den reala ekonomin inte längre klarar av, eller vi klarar av att gicka handeln bara. Och det är det vi pratar om. Vi folket måste alltså återta kontrollen över penningmakten så som den telekominfrastruktur eller betalningsinfrastruktur som, ja, det här digitala systemet som betalningsströmmarna rör sig över. Ja, när vi använder våra kort helt enkelt. En gång i tiden så fanns det en herre som hette Henry Ford som byggde Ford-bilar. Och han sa den gången i tiden att om folk verkligen förstod det valutafinansiella systemet så är det min övertygelse att vi skulle ha en revolution dagen efter. Men så var det inte på den tiden. Och en anledning till vi faktiskt kan nå ut till tillräckligt många för att bryta sig ur den här finansiella diktaturen som faktiskt har rått under säkert åtminstone de senaste 500 åren, det är ju för att vi kan använda samma internetinfrastruktur nu för att kunna upplysa varandra tillräckligt många på horisontalplanet för att förstå att vår politiska röst, den är inte värd ett fucking nickel. Det är bara så, de kommer alltid bara hålla på och bolla folk fram och tillbaka mellan höger och vänster. Och Svenne Banan sväljer var gång, det är bara så. Först blir de sura på de blåa, ja, och så röstar man rött, och så blir man sur på dem, och så hela vägen så får vi hela tiden det sämre och sämre och sämre. Och naturligtvis är det ju så att man förutser ju den politik man så att säga planerar. Är det så att man skapade, eller rättare sagt man valde att importera humankapital utifrån när man valde att börja med detta redan på 80-talet, ja? Det är väl klart att de gör en konsekvensanalys. Vad händer om 10, 15, 20, 30 och 50 år? Alltså de här människorna är ju liksom inte, jag säger, det är inte så att de planerar politik i en 4-årscykler. Ja, i så fall skulle det vara en bra förklaring varför vi står där vi gör liksom. Men det är för att folk tänker i 4-årscykler, medan de sitter och tänker i decenniercykler. Ja, och det är ju det. De visste ju om att förr eller senast kommer det ett missnöje mot invandringen. Ja, och då måste man ställa upp en ny kuliss för att plocka upp det missnöjet. Det börjar man med Ny Demokrati en gång i tiden på 90-talet, som i sin tur det bröt samman. Och det är därefter som Sverigedemokraterna kom upp helt enkelt. Och Ian Wachtmeister, ja, han satt ju som, fram tills han dog nu nyligen, satt ju som rådgivare åt Jimmie Åkesson. Och den andra av dem, ja, han nu heter, han har ju tjänat massivt på just invandringen. Alltså genom sina flyktingboende och så vidare. De visste vad som stod för dörren, men Svenne Banan verkar inte kunna förstå.
Ja, det är fan, tar man inte an någonting annat än tragiskt att svenska folk inte vill förstå. Alltså, det är så jävla dumt liksom. Fan, alltså, vad Sverige har åt på dessutom runt om på hela världen liksom. Det här började alltså redan på 1800-talet när vi skeppade in kistor med opium till Kina. Knarkade ner befolkningen för att få siden och te och ja, porslin tillbaks här till Sverige. Och det var samma Wallenberg-familj som satt i grunden där med. Det är bara att gå in och titta, det så ska ni hitta det hur snabbt som helst om ni bara letar. Mm. Och de här gamla kolonialväldestrukturerna, de har bara fortsatt. De senaste 100 årens krig har bara handlat om att etablera det här banksystemet över ja, hela globen så att säga. Ja. Och så har man satt upp sina konfliktskapande zoner där man får sälja vapen, allt för att kunna försörja de här räntekostnaderna. Samtidigt som man då blåser alla länder på deras naturresurser. Det som kallas neokolonialismen. Sverige är högst inblandade. Vi är ingen humanitär stormakt även om det verkar vara den gemena tanken kring vårt land. Hur kommer det sig att alla våra politiker efter avslutad politisk karriär antingen hamnar i fina bankstyrelser eller i fina styrelserum? Det är inte för att de har stått där för vår skull. Det är helt säkert. För Reinfeldt gick till Merrill Lynch. Göran Persson satt på Ålandbanken, tillbaks i Swedbank nu. Som dessutom åkt dit för att tvätta massiva knarkpengar i estländerna så att säga. Som sagt, de här människorna eller de här institutionerna, de sysslar med systematisk kriminell verksamhet. Och där finns hur mycket belägg som helst för det. Och nu som sagt, som en konsekvens av att det här systemet har nått sitt bäst föredatum, på väg att haverera. Monetärmekaniken igen, man planerar politiken kring det där. Och nu vet de om att det kommer smälla. Och innan det smäller så måste man alltså nu införa den repressiva staten, alltså polisstaten. Mer övervakning, militär på gatorna och så vidare. Och det måste man ju då införa enligt folkvilja, och för att få det till folkvilja måste man först destabilisera landet. Man får hit massa människor och så här, och nu pratar inte jag generellt invandrare, utan jag pratar en liten klick som kommer hit och bildar våldtäktsläger och skjuter och kastar granater för att folk ska skrika efter mer repressiv lagstiftning. Det är en klassiker man har gjort så ända sedan rummarnas tid, gjorde man på liknande vis alltså. De vet vad de håller på med. Mm. Och är man lite bevandrad i grekisk mytologi det så, här, så står det klart beskrivet där med, om man klarar av att läsa lite grann i bakom raderna eller mellan raderna. För det är ju så att djävulen döljer sig i detaljerna. Man måste ha lite vett när man sitter och läser. Och det är aldrig så rakt. När våra politiker säger en sak så är det alltid för nu ett realpolitiskt mål. Ja, och det realpolitiska målet går till sin främsta grund ut på att upprätthålla det här systemet och ingenting annat. Det är alltid bara kosmetika. Man sminkar grisen för att folket ska acceptera de förändringar man tänker göra. Och som sagt, som alltid verkar till det sämre för de många och till det bättre för de få helt enkelt. Vi har alltså i USA dessutom en spionskandal värre än Watergate. Alltså flera hundra gånger värre. Som nu är på väg att uppdagas i USA då. Och det är ju Hillary Clinton vi pratar om. Och det är ju sagt att just Sverige är det mest Clinton-lojala landet i hela världen. Vi är alltså mer förtjusta i Hillary Clinton här, eller var åtminstone, än vad de var själva i USA. Och när man tittar lite djupare på det så ser man snabbt vilka, då, i vilka intressen, vilka bakomliggande intressen som står bakom och finansierade henne. De fick ju för fan till och med, Clinton-familjen fick till och med sätta upp en fond här och tigga pengar av det svenska folket inför sin valkampanj. Mm. Och hon åker dit där nu för allt mellan människohandel till sålt uran till spionskandal till en av de mer fruktansvärda människorna som någon gång har gått i två skor helt säkert. Men nu torskar de, och det är det Donald Trump han håller på med just nu. Han håller på att avveckla alla de här konfliktskapande motorer som han har haft i allt från Nordkorea till Israel till Saudiarabien till Colombia. Och de intressena som har suttit i bakgrunden som förlorar på detta, de sitter inte minst här i Sverige. Det går alltså inte att bedriva något krig i någon bemärkelse allt utan kontroll på en telekominfrastruktur. Och den här telekominfrastrukturen den tillhandahålls av Investor och Ericsson, manrådfamiljen Wallenberg. Ja. Ja. Och då tar vi fortsätter där lite lätt. Och då kan vi titta vad vi vill på hela jorden. Vi tar och tittar i Venezuela till exempel. Vem styr telekominfrastrukturen i Venezuela? Och vem styr kraftproduktionen? Det blev ju strömavbrott där som ni kommer ihåg. Vem styr det här då? Jo, företagen heter Ericsson och de heter ABB.
Som av en slump, när det blev strömavbrott i Argentina och Uruguay, så visade det sig att det är samma företag där också. Telekominfrastrukturen är kopplad till kraftproduktionen för att hela tiden hålla jämn avstämning med produktionen. Så den som kontrollerar telekominfrastrukturen och dessutom då naturligtvis kraftproduktionen kontrollerar det här hur lätt som helst. För att inte Donald Trump skulle bli uppkäftig så fick de då samtidigt som man fick strömavbrott i Uruguay och Argentina så fick man även strömavbrott i Baltimore. Det ska inte komma så tro något här inte. Och det har aldrig funnits en enskild part som har haft så stor makt. Det är ingen liten makt att kunna stänga av hela betalningssystemet, all kommunikation, all kraftproduktion. Då gör inte ett land särskilt mycket. Inte ens militären är särskilt uppkäftig. Men de är inte dummare än att de naturligtvis har lagt sig i den militära verksamheten. Det har man givetvis gjort. Och när man tar ett land som Syrien till exempel, där har det varit rörigt rätt många år nu. Man kan konstatera vilka står först på väg in och vill ta över. Och säger man att vi måste hjälpa syrianerna, eller folket i, befolkningen i Syrien, med att kunna kommunicera. Jo, där kommer Ericsson igen. Ja, Ericsson Irak, Saudi Ericsson heter det till exempel, Israel, deras största bolag, som det här med muthärvorna med Netanyahu. Det heter Besek. Var köper de sin hårdvara någonstans? Jo, Ericsson. Igen. Ericsson åkt fast. Och Telia, hur många gånger för att ha mutats in i diktaturer? Donald Trump sa 2016, när Ericsson mutades in i Iran, att det var just vad de gjorde. Att de mutade sig in där. Ja, det gjorde de. Och blev det några sanktioner då? Nej, de lyfte Hillary Clinton på. Det blev inga sanktioner för att de mutade sig in där. Och att hela jorden skulle glömma bort det här, vad vi har låtit ske i vårt land utan att göra ett handtag och lyfta ett finger och varit för bekväma och trott att om vi bara röstar på det där gänget eller det där gänget, vad det nu är för någonting, och de kulissbilder vi får oss matade med, då kommer det här att ordna sig. Det kommer inte alls att ordna sig. Det här är globala spelare, det är globalismen. Men vi som har bland de främsta globalisterna, eller de främsta globalistiska intressena på hela jorden här, vi reagerar inte. Vi tror att det är någon slags jävla tillfällighet. Och istället står vi då och är stolta över att vi är någon slags jävla humanitär stormakt. Och för det här ska bli ännu bättre då, så har man så här trovärdighetspris då. Där man får såna här fina pris då. Då är man extra duktig och käckt. Och har man till exempel Nobels fredspris. Man har ekonomipriset. Där man talar om att det här är väldigt duktiga ekonomer. Allihopa. Ja. Och så har vi litteraturpriset som bestämmer vad det är som är rätt att läsa. Men det är ju fantastiskt. Alltihop i Sverige. Igen. Det här är ingen sån stormakt på goda grunder. Det är en stormakt. Absolut. Men det är inte med något snyggt eftermäle. Och det här eftermälet är på väg i kapp oss nu. Hela den här stora affären med Huawei, där man säger att ja, de kommer kunna kontrollera hela länder och så vidare om man släpper in dem. Men problemet är väl ändå det. Och det är det som lyfts fram nu. Det kommer folk snart förstå. Att Ericsson är redan på plats. De har åkt fast för att ha avlyssnat. Ja, hur många det till och med varit på Uppdrag granskning. Där man visar då hur noga de kan mäta ut allting. Redan på 30-talet, alltså 1930. Då fanns det alltså över 1000 stycken sådana här kontrollstationer i det här landet. Här i Köping fanns det garanterat en sån. Man avlyssnade alltså redan då alla telefonsamtal. Redan då höll man på så. Och på den här vägen har det liksom inte blivit bättre med dagens telekominfrastruktur. Det är mycket värre. Vi hade till exempel en lätt försteg när det gäller kryptologi, alltså krypto. När militära underrättelsetjänster skickar signalmeddelanden till varandra. Det är ju konstigt då att vi som är så här litet land ändå alltid finns med i de finaste sammanhangen. Där finns vi alltid med. Det finns ett projekt, Venona-projektet, som startade i början på andra världskriget. Och där har Sverige naturligtvis... Det var svenskar, en gubbe som heter Burling, som knäckte det tyska kryptot.
Men bara det, när man läser då till exempel en bok av Wilhelm Agrell om det här, vem kan man lita på? Och det kommer ju fram att det är ingen man kan lita på i de här sammanhangen eller det där i alla fall. Ja, då säger man så här att deras G-maskin, tyskarnas G-maskin som var en, så att säga, man krypterar först en gång för hand och sen krypteras det en gång till. Och det gör maskinen automatiskt. Och varje gång en sändning bryts så byter en kryptonyckel maskinen. Och att svenskarna lyckades bryta det här, det berodde på att de hade samma inställning hela. Det är god dag yxskaft alltså. Vi har haft fingrarna i det där från början. Svenska intressen var med och finansierade Hitler. Hitler var en Hitlerkuliss. Och det här spektaklet, det hela spektaklet i sin tur gick ut på att skapa staten Israel som ett lås mot strömmar av strategiska naturresurser från Afrika upp på den eurasiska kontinenten. Det var liksom, det är samma skit hela tiden. Det är strategiska naturresursflöden, det är betalningsinfrastruktur och det är betalningsmedlet. Det är vad det handlar om. Och nu är det så här att eftersom skuldmättnaden är inträdd, den har börjat, den är, vi har passerat den alltså, så måste vi hela tiden fylla på med naturresurser för att det ska bli någon som helst trovärdighet i det här spektaklet. Och det kan man säga så här, hur många av er tycker att priserna egentligen har ökat på en biltelefon de sista 10 åren? Ja, det tycker ingen. Hur mycket har tv-apparaterna ökat då? Konsumtionsvaror överhuvudtaget? Ingenting. Den här jävla inflationen som pissen i Riksbankshuset där gafflar om, han alltid missar och det blir aldrig någon inflation. Vad beror det på? Därför pengarna försvinner ur realekonomin och in i den finansiella ekonomin. Aktiepriser och huspriser har gått i himlen. Det kan ingen heller förneka. Och alla kan se hur det är. Men det går segt när folk ska börja lägga ihop de här och få en hel bild av det. Det beror ju på någonting. Det är inte så att vi har kunnat stå och förutsäga att det här ska hända i 15 år. För det har vi kunnat göra liksom. Och det finns på nätet hur mycket som helst. Sagt exakt hur det ska bli. Man kan till och med numera säga att det här kommer hända i det här krigsskedet och det här kommer hända sen. Det kan man göra hur lätt som helst. Om man bara utgår ifrån rätt grunder och har klart för sig varför det som händer egentligen händer. Det här är inte kärnfysik. Det är skitenkelt. Man behöver liksom inte ha läst strategi på militärhögskolan i 5 år för att klara det här. Eller? Det klarar vem som helst alltså. Och har man dessutom, då kan man ju köpa sig såna här gamla arméreglement och så här, och läsa lite taktik åtminstone, lite strategi. Ja, men då fattar man väl det här. Det kan inte se ut på ett annat sätt. Du har aldrig gjort det heller. Det här är bara samma sak. Sveriges insyltning i de här delarna när det gäller geopolitiska utveckling, den är enorm. När vi tar Nordkorea till exempel, Sverige har varit skyddsambassad för i princip hela västvärlden. Och i allra högsta grad för det som kallas för Five Eyes. Det är alltså de centrala delarna av underrättelsetjänstkollektiv. Det är de gamla kronkolonierna, alltså det är Australien, det är Kanada, det är Nya Zeeland och det är England och det är USA då. Men så finns det då naturligtvis, som alltid då, ett sjätte öga, Sverige. Och Sverige har sålt ett övervakningssystem till Yemen som heter Global Eye. Global Eye, det betyder inte att man kikar bara lite i hörna, inte. Det betyder att man kikar på hela globen. Så jävla enkelt är det med den saken. Ja, och det samma jävla system är det. När Donald Trump säger så här, okej, de här bomberna, de må vara tillverkade i USA. Helt säkert. Men det är inte vi som styr dem. Det är inte vi som styr, det är någon annan som styr dem. Det är någon som har ett stridsledningssystem. Och om inte annat så borde ju folk tänka efter så här. NATO är ju lite större än Sverige, har ni hört talas om. Så, vanligtvis. Ja, okej. Men hur kommer det sig då att det svenska stridsledningssystemet, REI, som ingår i Global Eye, är kompatibelt? Varför lämnar NATO ut alla kodnycklarna till Sverige? Är det för att vara snälla? Eller beror det på något annat? Kan det bero på att vi har varit med i det här sedan det började? Och att vi kanske till och med har tummen i ögat på lite olika parter överallt? Det skulle kunna bero på det, i alla fall. Hur kommer det sig att det alltid knyter tillbaka hela tiden? Varför antyder till exempel Donald Trump att det här Nobelpriset, ja, det vill han inte ha, de gav det till Barack Obama liksom, och garvar. Vad menar han egentligen? Kanske han har fattat det här? Kan det vara så? Det skulle kunna vara så faktiskt. Vi finns alltså i hela Mellanöstern, så är det Ericsson överallt. De har inte ringt ett telefonsamtal. Italien. 100 år firar de i höstas. 100 år i Italien.
alltså 100 år från förra årets höst. Ja, det blir väl då 1918. Men Mussolini, han tillträdde ju inte, eller tillsattes ju inte förrän 1922. Och då hade de redan avlyssning på allting. Eller som Wilhelm Hagrell sa, eller skriver i sin bok, vem kan man lita på om det här Venona-projektet? Tsaren, han blev så väldigt glad när han fick sina fina telefoner i ebenholts och guld. Uppenbart blev resultatet i alla fall att tsarens underrättelsetjänst hade ingen informationsfördel mot de som mördade tsaren. Det är helt uppenbart. Men tsaren var glad för sina fina telefoner. Ja. Och där har Eriksson varit hela tiden. Det tror fan att Stalin var schizofren. Han visste inte vem man kunde lita på någonsin. Och förrädare, det hade han klara bevis på att det fanns också. Men han hade inte ens kontroll på sin egen telekominfrastruktur. Och soppan med kalla kriget, var kommer det ifrån? Var uppfanns atombomben? Vem uppfann kärnklyvningen? Lise Meitner hette hon. I Expressen den 7 augusti 1945 så löjder löpet då så här. Flyende judinna snuvade Adolf Hitler på jordens största kraft. Okej. Okay. Men den här Lise Meitner, vad fanns hon då? Jo, hon satt i Ljungaverk utanför Sundsvall och höll på med sin spjälkning av atomkärnor. Där behöver man tungvatten för att bromsa reaktionerna. Där tillverkades tungvatten. Sverige exporterade tungvatten för tillverkning av de här grejerna. Vi var högsta grad. Och uppfinnaren av själva mekanismen bakom atombomben, hur den rent mekaniskt skulle lösas ut, det var hennes systerson. Och de brukade ha möte i Kungen. Det är bara att googla Lise Meitner så ser man det. De har inte ens brytt sig om att dölja det. För de vet att folk, de bryr sig inte. Det är det som är problemet. Det går att gömma hur mycket som helst i öppen dagar så länge folk inte är intresserade. Allt det här finns. Det är bara att googla i några namn liksom. Och trycka på en, skriva i en ruta och trycka sök. Det är allt man behöver göra så får man allt det här. Det är inga hemligheter. Men de går hem med. Eller de går klara med det här på grund av att folk inte bryr sig. Jag menar, det tar ju inte 10 minuter att få upp så mycket grejer som de... Alltså, man vet ju att de har ljugit oss så fulla med skit så länge. Så det saknar motstycke i världshistorien. Helt säkert. Det är bara att titta efter. Jag menar, man kan tänka sig att det är fruktansvärda andra världskriget. Okej, okay, fine. Det var inget bra. Det är ingen som säger. Men då kan man tänka sig så här. Det fanns ett anstiftansåtal också. Det var någon som anstiftade andra världskriget. Hittade på planlad och allt det här. Och de blev fällda för det i Nürnbergrättegången. Man kan väl rimligen tro att om de blev fällda för anstiftan i Nürnberg, att de hade någonting med saken att göra. Det borde de väl ha blivit. Så måste det vara. Ja. Och då kan man säga så här. Det var ett företag som hette IG Farben. 1938. Då står det i svensk författningssamling så här. 1909:20. Där står det så här. Att Wallenberg förvarade sina aktier i IG Farben i Riksbanksvalvet i Berlin. Det är samma jävla IG Farben som ägde Auschwitz. Alltså. Det är samma. Det är inget annat. Det är samma företag. Där ägde de alltså aktier i moderbolagen. Och vad har liksom svenska tidningar eller medier pratat om det här någonstans? Ingenting av någon anledning. Det är ingen som bryr sig. Och det är meningen att man inte ska bry sig. Det är vad det här handlar om. Det ska vara så att vi ska vara fördummade. Man kan tänka sig så här också. Men när det gäller skolan då, den är väl bra i alla fall. Även om man kan säga så här att det har ju uppenbarligen blivit lite sämre det här med utbildningsresultatet. Och folk kan inte läsa och skriva och såna här obetydliga saker längre. Det har blivit lite sämre. Och eftersom det har varit så under så lång tid skulle man ju nästan kunna misstänka att det fanns ett syfte. Men man kan inte dra så långt direkt. Man kan säga så här. Om man tittar i Dagens Nyheter från 1944 så skriver en förfärad man massa saker om det här med skolan. Och då är det så här. Att ord styr tankar och den som styr språkvården styr ju alltså rätt mycket påverkan om hur vi ska tolka ord och så här. Vi har haft samma gubbe för det under nästan hela 1900-talet. En gubbe som heter Erik Welander och det är också bara att googla.
Ja. Det är han som är pappa till de här dumheterna. Och då kan man säga så här, det här 1944 som jag tog upp nu, det inträffar en annan grej. Då gjorde Welander så här. Han har gjort massa skolreformer dessutom. Ja, dessutom han styrde språket, han gjorde skolreformer. Men 1944 gjorde han en extra tjusig grej tillsammans med statsrådet Bagge och statsrådet Holmberg. De ena var ecklesiastikminister. Vad gjorde han då? Jo, han införde tyska skolan med Führered. Ja, och som tack för det här då sen andra världskriget och allting, då fick han hand om alla skolreformer sen under hur lång tid som helst. Frågan är då, hade han blivit jävligt snäll? Hade något förändrats? Eller var det meningen kanske från början att det skulle vara så här? Ja, men det är ju ingen som på allvar tror att tyska skolan med Führered var gjort för att skapa fritt tänkande och självständiga människor. Det är det ingen som tror på allvar. Nej. Men vi är där vi är av en anledning och vi har oss själva att skylla. Antingen ställer vi oss upp och säger att det här är liksom inte okej. Okay. Det här är kalanka. Och vi fattar det nu. Vi fattar att vi blir blåsta. Den falska solidaritetens altare tjatar Torsten och Tino. Ja, absolut. Det är ingen solidaritet. Hur fan, det finns inte en jävel här i Köping som tror att Wallenbergs och Investor känner solidaritet med befolkningen i gemen. Så jävla dum är ingen. Och ingen är så jävla dum så han tror att Stefan Löfven går in på Investors kontor, slår näven i bordet och säger nu gör vi så här istället. Det finns ju inte på en karta ens. Det är ingen som tror det ens. Och då kunde man ju säga så här, jo men om ni inte ens tror på det, varför ska ni tro på något annat liksom? Varför tror ni på all annan skit de matar er med när ni förstår att det är så här det ser ut? Vilket, tror ni Jimmy Åkesson kommer gå in på Investors kontor och säga så här: nej, nu jävlar, nu stämmer vi av det här ordentligt. Nu blir det, ska det bli rätt och rättar till. Nej, det är ingen som tror det heller. Det finns ju inte. Ja, det tror jag. Avslutningsvis så skulle vi vilja be allihopa att åtminstone ta och titta in på vår hemsida. Vi har massor med videos även på vår YouTube-kanal där vi pratar om det här ur flera olika perspektiv kan man säga. Och ja, vår hemsida den börjar bli ganska respektabel. Det finns många artiklar som också tydliggör det vi pratar om här på torget. Och med det får vi tacka Köping. Ha det gott alla!